Äntligen är det dags att tända under växtfärgningsgrytorna. Växterna kokas och silas ifrån. Alun används för att underlätta pådragningen av växtfärgämnet. Detta färgningsförfarande kallas betfärgning. Garnet behandlas först under en timme i 90-gradigt vatten med en viss mängd alun. Alun kan även blandas direkt i färgbadet. Betning och färgning sker då samtidigt. Ullfibern är genom sin uppbyggnad särskilt lämpad för växtfärgning. Ullgarnet som ska färgas behandlas varsamt. Temperaturen mätes ofta. Garnet får absolut inte koka i färgbadet. Asplöv och andra lämpliga färgväxter finns nu i otrolig mängd. Mjuka växtdelar som hundkex och asplöv kan blandas direkt med garnet eller kokas och silas ifrån före färgningen, var färgerska har sina knep. När man håller på vid grytorna så väcks ofta tanken på mor- och farmödrar och ännu längre tillbaka anmödrarna. Färgning av ullgarn är en del av gamla tiders kvinnohantverk. Växtfärgning är intressant också på andra sätt, inte minst om man tillhör de som fascineras av naturens rikedom på växter. Att vara ute i naturen och njuta av färger och dofter och samtidigt göra något nyttigt känns djupt tillfredsställande. Ull är dessutom ett underbart material att handskas med. Före mitten av 1800-talet så fanns inga andra färgämnen än växtfärgämnen att tillgå. Färgaren, som på den tiden var en respekterad person. I medelhavsländerna har man färgat textilier i mer än 4000 år. I Norden börjar man troligtvis använda växtfärger på järnåldern. Då fanns det får med vit ull. Bronsålderns får var bruna. En stilla dag njuter jag intensivt av att vara vid sjön. Inspirationen och skaparlusten känner inga gränser. Varsamhet i alla moment är viktigt om ullgarnets ursprungliga egenskaper ska behållas. Garnet bör inte torka i solen, men att några minuter får njuta av resultatet gör ingen skada. Färgkulla är en härlig färgväxt. Blomman ger varma, guldgula nyanser. Thank you.
Brakved är en annan favorit. En oansenlig buskartad växt där både bark och löv ger bra färgresultat. Albark som torkat något år hackas och läggs i blöt och kokas länge innan färgningen kan påbörjas. Vitmårans rot ger härligt rödbruna färger. Här också. Rötterna tvättas noga, torkas, helst ett år före färgningen för bästa resultat. Ängsyra, liksom andra växter, kan användas färska eller torkas mörkt och luftigt. Även växtdelarna på vitmåran tas om hand. Om man inte har tillgång till mark att gräva upp rötter så kan man köpa färdigtorkad hackad krapprot som är en släkting till vitmåra. Krapprot användes redan 2000 år före Kristus. Krappodlingar fanns i Europa under medeltiden. Mitt i sommaren känns överflödet av växter stort. Renfana är en älsklingsväxt. Den är vacker att se på och ger mycket färg. Det är ett äventyr att upptäcka vad varje växt kan ge. En vacker blommande växt som mjölkört ger sköna gula nyanser. I mycket gamla färgrecept så kan man läsa att man kan få marinblå färg av mjölkört tidigt om våren. Ljung ger andra mjuka gula färgnyanser. Eftersom ljung är en vedartad växt så bör den hackas noga före blötläggning och kokning för att ge bästa möjliga färgningsresultat. Det här är en som är ännu större än den här. Hanteringen av växterna ger mycket. Ljung är så vackert i en järngryta. Första bästa tillfället.
Vädret avskräcker aldrig en hängiven växtfärgare. Det värmer skönt ifrån eldarna. Korsenil stötes. Och hett vatten hälls på. Alen och vinsten löses upp och hälls i färgbadet för att färgämnet från korsenillhusen ska dra på så bra som möjligt. Korsenillhusen, som har använts att färga rött med ända sedan 1500-talet i Europa, finns numera i mindre skala kvar på till exempel Kanarieöarna. Den lever på kaktusar. De kan ana att denna lilla grå sköldlus kan ge så mycket vacker röd färg. Stenmossa kan man samla in året om. Man får naturligtvis inte skrapa stenmossa var som helst. Man måste ha markägarens tillstånd. På ett kalhygge till exempel kan det vara lämpligt. Ja, det var det jag visste. Att lägga garnet ihop med mossan i en gryta och sen sakta höja temperaturen ger spännande färgeffekter. Det gäller att passa grytorna noga så att temperaturen inte stiger över 90 grader. Det är viktigt att mäta temperaturen på färgbadet ofta. Att titta på resultatet är frestande. När man prövar nya växter så blir man ofta varse att växternas eller blommans färg inte har något att göra med det färdiga färgresultatet. Det ska vara. Thank you.
Ett litet prov efter varje färgning är bra att ha. Resultatet av stenmossa är njutbart. Hösten tränger sig på. Den underbara hösten. Ett slags lugn sänker sig över naturen när löven börjar falla. Färgerna i naturen är nu oslagbart vackra. På hösten passar det bra att färga över några av sommarens färgade garner. Indigo ger blått. Indigo är den äldsta och viktigaste av de organiska färgämnen som varit i bruk sedan årtusenden. Kineserna färgade med indigo 2000 år före Kristus. Förfaringssättet kypfärgning är annorlunda eftersom indigo inte är lösligt i vatten. Diverse alkalier tillsätts bland annat för att eliminera syret i badet så att färgämnet kan tränga in i ullfibern. När garnet sen kommer upp i luften så framträder färgen långsamt. Ullgarn är mycket känsligt för alkalier, varför temperaturen på färgbadet vid kypfärgning får vara högst 50 grader. Det gäller att i alla moment vara så varsam som möjligt med garnet. Genom att doppa garnet ett visst antal minuter i badet och sen lyfta upp det i luften och upprepa detta flera gånger så bygger man på färgen undan för undan. Ja, nu ser du. Titta här. Det var en tvar härva nästan på när man gör det här. Thank you.
Litet resultat av korsenerifärgning. Resultatet av sommarens krappfärgning är fint, men går inte riktigt upp emot resultatet av egenhändigt uppgrävda och torkade vitmårarötter. Vitmåraroten får till exempel ge färg åt en rand i en varm och skön väst. En väl använd barnfilt, den har för många år sedan fått sin färg av renfanan. Milda sköna nyanser av ljung har gett färg till vantar. Lökskal ger mycket färg som tyvärr håller sig dåligt i ljus. Skvattram med sin vita blomklase i toppen och sköna doft är en bra färgväxt. Den rågula färgen efter pil. Rött och blått av korsenillusen och indigo. Mörkt lila nyanser efter inköpta utländska träslag ger ett bra tillskott till färgskalan. Men det finns inget som går upp emot att samla in växterna själv. Att färga med bark från våra vanligaste träslag ger bred färgskala från ljust bruna till klara, starka, gula nyanser. Det är dags att skura grytorna innan frosten kommer. En ny inspirerande tid ligger framför. Det färgade garnet ska användas till stickning och vävning. 1429 utkom i Venedig den första boken om växtfärgning i Europa. Det finns mycket att läsa om växtfärgning, till exempel vilka färgväxter som man bör välja för att få bästa möjliga härdighet mot ljus. På vintern passar det bra att förkovra sig.